Du pratar ofta om att jag vill ha spelare som spelar på den idag. Och så ändå är han inte med här. Är det något annat liksom än spelmässigt? Eller vad är det? Nej. Nej, och du frågar varje gång om ja, men honom. Jag får ju fråga om. Jo, men jag kan inte ge någon mer svar än det. Jag sa att alla, jag har fyra stycken. Ludvig Augustinsson, danskarna tycker att jag är icke klok. Eller de tycker det är gott att jag har tagit ut honom i landslaget. Att det är bra, för han gör det fantastiskt bra i FCK. Han för mig är riktigt, riktigt bra också. Så då har du två stycken där då. Så att för mig är det fyra stycken som gör det väldigt bra i sina klubblag. Och som jag sa i fredags då tittar jag också var deras prestationer i landslaget givetvis, och jag har ingenting att klaga på Martin och Pierre som har varit där. Så min fråga till dig då och de som frågar dig är vilka skulle jag ta bort i så fall då? Tycker du? Vill du ha ja. Ja, Martin också. Okej. Okay. Ja, men det är det som är härligt med fotboll, att man kan ha olika åsikter. Men eftersom jag är förbundskapten då, så är det jag som tar ut dem så att säga. Och så. Ja. Ja, det är inget problem. Jag menar, jag har sagt det så många gånger så jag kan inte säga det på något annat sätt. Jag har inte ändrat uppfattning.